Här är systrarna som vunnit grannarnas hjärtan och fått ett helt bostadsområde att engagera sig. Möt Kate, Kim, Eva och Emma. De 6 månader gamla fyrlingarna som skänker 22-åriga mamma Melina fyrdubbel glädje varje dag. Men i höstas lämnade barnens pappa familjen. Och den unga mamman har nu 4 munnar utöver sin egen att mätta. Men som tur är finns det vänliga själar i den ensamstående mammans närhet. Hennes moster beslutade sig för att hjälpa Melina och anordnade en insamlingskampanj i områdets bygdegård. She don't have any car to put the 4 baby on it. So we take some clothes, we take some money to buy a new van, a minivan. Innan förlossningen studerade Melina vid universitetet i Montreal. Nu tar hon hand om sina 4 flickor på heltid. Och kostnaderna för den ensamstående mamman är svindlande. Mat, blöjor, leksaker och kläder. Att ha småbarn är kostsamt, särskilt om småttingarna är 4 till antalet. Men medkänslan för familjen är stor i området. Och när Melinas moster bjöd in till insamlingskampanjen strömmade hjälpsamma grannar till undsättning. I'm so happy all the people come to see my girl and help me because it's a lot of work to do with 4 babies.